Måndagen den 18 november 2019 är en ganska typisk grå höstdag i Uddevalla i västra Sverige. Regnet duggar tätt, vinden är mild och det är fortfarande några plusgrader. Just nu sprider sig nyheten om att 17-åriga Vilma Andersson har försvunnit och att Uddevallabor tillsammans med frivilliga organisationer har startat sökinsatser för att hitta henne. En 17-årig flicka har försvunnit och sågs senast när hon var i Uddevalla. Patrik Cohen är insatsledare för sökinsatsen. Vi har i alla fall ungefär 70 personer och volontärer som är ute och söker av. Vart är ni och går? Hela Uddevalla typ. Hur länge tror ni att ni kommer ut och söka? Tills det sista man går hem för att sova. Det är kallt och blött där de vandrar. Vintermörkret börjar lägga sig som ett tjockt täcke över staden. På flera håll tänds ficklampor och dussintals människor iklädda gula, orangea och blåa reflexvästar ses i grupper runt om i stadskärnan för att leta efter den försvunna Vilma. De kommer fortsätta leta tills orken tar slut. I november 2019 anmäls 17-åriga Vilma Andersson försvunnen av sin familj. Det blir början på ett år fyllt av mörker. Både polis och missing people letar efter flickan. Det som först ses som ett försvinnande visar sig snart vara ett mord. Vilma är bara 17 år gammal när hon mördas. Men det är inte bara ett mord. Man har även skändat hennes kropp. Du lyssnar på fallet Vilma, historien om försvinnandet och mordet på 17-åriga Vilma Andersson. En dokumentär i tre delar, producerad av Maria Elena Zelaya. Jag heter Blenda Zettervall Klinget. Det är ju ett oerhört övergrepp på en ung människa. Och hon var ju i det läget i princip helt försvarslös och fick ingen hjälp heller från någon, kunde inte få hjälp från någon. Och jag kommer ihåg själv mycket väl när jag började följa det då, och jag kunde inte släppa det, och det tror jag inte jag kommer att göra på länge. Rösten du hör tillhör Lars-Olof Lampers, författare och journalist. För en stad som Uddevalla så är väl det här ett sorts trauma då. Han har skrivit boken Mordet på Vilma som den här dokumentären är baserad på, och han kommer också att guida oss genom den här dokumentären. Del 1. Vilmas försvinnande. Vilma föds i Uddevalla 2002 och de första åren är lugna. Men hennes föräldrar skiljer sig när hon är 2 år gammal. Och sen fann hon sig väl inte riktigt till rätta mellan de här 2 nya familjerna som skapades där. Så det var väl lite oroligt under skoltiden och så vidare. Men hon var liksom lite grann den här street smarta tjejen som tog sig fram och hade mycket kompisar och var ute en del i nöjeslivet och så. Men hade lite problem med skolan och de bitarna då. När Vilma är 15 träffar hon Tishko som är 5 år äldre än hon. Och på Alla hjärtans dag blir de tillsammans. Förhållandet ser till en början ut att vara harmoniskt och kärleksfullt. Och efter bara några månader flyttar de ihop. Så att det här förhållandet med Tishko blev väl en sorts fast punkt för henne då. Men då var hon alltså så ung som 15 år när hon träffade honom. Och hon tycker nog att det är rätt mycket uppförsbacke. Och så har hon ju då sina föräldrar på 2 olika håll. Drygt 2 år senare, hösten 2019, så har Vilma hoppat av första året på gymnasiet och tillbringar allt mer tid hemma. Men hon har bra kontakt med dem. Hon har bra kontakt med en äldre syster också till exempel, och förstås kompisar. Så att det finns liksom ett nätverk runt omkring henne ändå. Och det nätverket har hon ju mycket kontakter med. När det börjar bli problem med Tishko i den relationen som det blir då.
Det blir trassligt i relationen till Disco. Det unga paret har flyttat ihop och bor i en lägenhet i Uddevalla på promenadavstånd till både hav och centrum. Det är hösten 2019. Hon är 17 och han är 22 år gammal. Och deras förhållande som började harmoniskt och kärleksfullt blir nu minst sagt stormigt. Ja, så som den framkommer genom vittnen och andra personer som kom i kontakt med de båda då, i den här förundersökningen, så är den ju, alltså den börjar ju som en väldigt stormande förälskelse från båda sidor. Va? De fyller en väldigt stor funktion i varandras liv och de är mycket tillsammans hela tiden och så. Men både Vilma och Tisko beskrivs av vänner och familj som ganska osäkra personer. De som känner Tisko säger att han alltid vill ha rätt och kan vara svår att diskutera med. Han är en person som aldrig erkänner ett fel. Man kan diskutera om saker och ting hur länge som helst, men han kommer aldrig att ge sig. Osäkerheten mellan Vilma och Tisko gör att svartsjukan breder ut sig i relationen. Det blir mycket gräl och bråk då, under de här åren som också eskalerar med tiden. Och ekonomin är ju inte alldeles lysande för dem heller, va? Så att det är knackigt och Tisko gör slut några gånger då, och det gör ju Vilma då väldigt ledsen, för det är väl den rejäla fasta punkten hon har då under de första åren där. Hon berättar för vänner och familj att de konstant har rejäla bråk. Hon upplever att Tisko trycker ner henne och kontrollerar henne. Han har synpunkter på hennes utseende. Hon får inte se ut eller klä sig som hon vill för honom. Och hon försöker anpassa sig. Sen är ju den här svartsjukan som grundar sig i att den bygger ju på fixa idéer om att båda har olika relationer eller träffar den och den för mycket och sådana saker. Alltså en sorts klassisk svartsjukeproblematik bara som liksom ökar med tiden. Och vid något eller några tillfällen, det finns inte så många exempel, så har det också förekommit någon våld från Tiskos sida mot Vilma, någon örfil och sådana saker. Och bara några veckor innan försvinnandet gör Tisko ännu en gång slut. Och det här knäcker Vilma. Hon ska då, enligt vänner och enligt honom, hota med att han ska få som han vill. Han ska aldrig mer få se henne. Hon tar sig upp på deras vind, in i deras förråd. Och där försöker hon ta sitt liv genom att hänga sig. Tisko, som förstår att något är galet, tar sig upp på vinden och avbryter försöket. Hon älskar ju honom, det framgår ju i alla fall, och hade en sorts beroende i förhållande till honom. Det var ju hos honom hon bodde. Och han var mycket äldre än henne och sådär. Så att relationen var väl inte riktigt i balans, kan man väl säga då. Och med tiden så tror jag hon blev lite tuffare mot honom. Och lite mer krävande. Och det reagerar ju naturligtvis han på också då. Och hon kunde ju liksom inte avhålla sig från att gräla tillbaka, så att säga, va? Och då eskalerar ju verkligen de här bråken. Bråken fortsätter att eskalera, och mot hösten 2019 upplever Vilma att Tisko har blivit personlighetsförändrad och hon står inte längre ut. Dagen innan hon försvinner, onsdagen den 13 november, skriver Vilma till sin kompis på Snapchat att hon har gjort slut med Tisko. Kompisen frågar då hur hon mår och hon svarar att det var jobbigt men ändå skönt. De bestämmer att de ska ses dagen därpå, klockan 2 på torsdagen. Vilma ska följa med sin kompis till ungdomsmottagningen. Den sista hon pratar med, då är klockan 17.03. Då pratar hon med sin mamma. Det är ett väldigt kort samtal.
Och det finns inga riktiga klara uppgifter om vad det samtalet egentligen handlade om. För det var antagligen någonting ganska enkelt bara. Exempelvis att Vilma skulle tacka mamman för några pengar som hon hade skickat henne och sånt där. Så att det var liksom en sån bagatell så att mamman la det inte ens riktigt på minnet. Va? Men det är den sista kontakten som någon har med Vilma. Men vad är det då som händer den dimmiga och kyliga torsdagen den 14 november 2019? Dagen då alla spår efter Vilma upphör. Ja, Vilma pratar med mamma Linda i några minuter. Vilma som är aktiv på sociala medier pratar med sin 4 år äldre syster på Snapchat. Systern tycker att hon verkar stressad. Hon snackar om att hon behöver låna pengar till Tishko. Sen måste Vilma lägga på, men lovar att ringa senare på kvällen. Men samtalet kommer aldrig. Vilma säger också till systern att hon dagen därpå, på fredagen, har ett tandläkarbesök och ska ringa henne efter det. Men inte heller då kommer samtalet. Det var ju också meningen att Vilma skulle avlägga ett besök på en ungdomsmottagning två tiden den här torsdagen tillsammans då med en kompis också. Men kompisen har glömt bort och inser det först på torsdagskvällen. Då försöker hon nå Vilma, men får inget svar. Och den här kompisen undrar ju efteråt naturligtvis vad det var som hände, varför inte Vilma dök upp då. Något som senare ska komma fram i vittnesförhören med Vilmas grannar är att den här torsdagen så hörs det rejäla bråk från Vilmas och Tishkos lägenhet. Det hörs både skrik och rejäla dunsar, men ingen knackar på eller ringer polisen. Det är ju så att efter klockan 17.03 så är det ju ingen som har någon kontakt med henne. När det också är så att man bor ihop på det här sättet så är det inte så att man omedelbart saknar en person. Till skillnad från om Vilma skulle ha bott hemma, då hade man ju reagerat över att hon inte kanske kom hem på kvällen eller någonting sånt. Så att fredagen går ju också och det finns några kontaktförsök bland annat från pappan där som ringer en och får inget svar. Lördagen kommer, då börjar han reagera över att det är lite väl tyst. Nej, det är ingen i Vilmas familj som hinner sakna henne. De hörs inte alltid varje dag. Men snart börjar folk ändå undra. För när hennes kompisar och familj försöker nå Vilma så möts de av en avstängd telefon. Och lika tyst är det på hennes Facebook, Snapchat, Instagram och överallt. Och det här hör inte till det vanliga. Vilma var ju i allmänhet väldigt lätt att komma i kontakt med. Hon svarade ju alltid på samtal och kunde hon inte svara så ringde hon ju strax upp. Hon svarade alltid på sms och såna här saker. Så att hon hade alltid mobilen med sig. Så att det är klart att när det är totalt tystnad i ett dygn, i två dygn, då är det klart man börjar fundera. Det är pappa Markus som försöker nå Vilma. Först för tandläkarbesöket, men sen när dagarna går och hon inte hör av sig så börjar han ana oråd. Han åker ju dit till lägenheten och knackar på och får inget svar. Han tittar in genom brevinkastet och kan inte se någon rörelse där men får en känsla ändå av att det kan vara någon hemma. Men det är ingen som svarar eller så att han åker tillbaka igen. Trots flera försök att nå Vilma är det ingen som får något svar. Inte heller när de försöker nå Tishko. Så söndagen den 17 november får pappa Markus nog. Och precis som dagen innan så beger han sig till deras hem igen. För nu har de ju inte svarat i telefon heller. Och han tittar återigen in genom brevlådan, får alltså inget svar. Men han tycker ändå att han ser att det har varit någon hemma i alla fall. Sen han var där igår. Men eftersom det inte är någon som öppnar och han får inte tag på henne så bestämmer han sig att nu är det nog läge att ringa polisen ändå. Och det gör han då på eftermiddagen där. Nu ringer polisen till Tishko. Och för första gången på flera dagar så svarar han faktiskt i telefonen. Jag ringer ifrån polisen. Vi hör polisens samtal med Tishko. Pappa till Vilma Andersson som ringer till oss och är jätteorolig för sin dotter. Du är möjligtvis vart hon finns någonstans. Hon är i mitt ex. Jag gjorde slut i torsdags. Jag vet inte vart hon är nu.
de är ju väldigt vänliga mot honom och undrar hur det är då Vilma, och att de har fått in en anmälan om försvinnande och om han vet då var hon kan vara. Och hans svar är ju då egentligen bara att han inte vet mer än att de har gjort slut. Det hände i torsdags. Att hon då sen lämnade lägenheten, tog med sig en del saker och försvann. Och han har ingen aning om vart hon har tagit vägen. Polisen frågar också varför han inte har svarat när Vilmas pappa Markus har ringt. Han säger att det förekommer att de ringer lite till och från så där, och särskilt kanske när det har varit något sånt här strul mellan dem, och då orkar han helt enkelt inte bara svara, så det är hans förklaring. De gör alltså slut. Vilma drar och Tishko orkar inte prata med hennes föräldrar. Så enkelt är det, enligt Tishko. Men vi behöver få en bild av vem den 22-åriga Tishko Ahmed är. 1997 kommer han till världen i staden Sulaymaniyah i kurdiska Irak. Här bor han tills han är 9. Det är 2003. Tishko är 6 år gammal. Vi hör nyhetsbyrån ABC News rapportera om att USA nu har invaderat Bagdad, som ligger drygt 5 timmar från Sulaymaniyah. It was just over 90 minutes beyond President Bush's deadline for Saddam Hussein to leave Iraq that US warships and planes, there were F-117 stealth bombers involved, launched the opening salvo of Operation Iraqi Freedom. USAs dåvarande president George W. Bush invaderar Irak på jakt efter Saddam Hussein. Och ett krig som ska vara i 8 år inleds. Och det är ett land som dessutom nyligen har avslutat ett inbördeskrig och samtidigt har flera pågående blodiga interna konflikter som gång på gång tvingar människor att fly sina hem. Det är helt enkelt inte en trygg barndom som Tishko har. Och den uppväxten karaktäriseras som ganska otrygg då, med separationer från både pappan och mamman. När Tishko är liten tvingas hans pappa i så kallad intern exil. Alltså att pappan tvingas bo någonstans inom landet som är långt ifrån familjen. Och senare tar sig pappan till Sverige. När Tishko är 5 år lämnar hans mamma familjen. Han bor då med sina morföräldrar, men som 9-åring, 2006, får han komma till sin pappa i Sverige. Här har pappan träffat en ny kvinna som kommer att bli Tishkos extra mamma. Det var ju stökigt också under fortsättningen där, för det var en lång utdragen asylprocess till exempel. Skolgången var inte alldeles enkel heller, det var mobbning hit och dit och... Först 2013 när han alltså hade varit här sedan 2006 då fick man svenskt medborgarskap och då började väl stabilisera något då. Det tar lång tid innan Tishko blir svensk medborgare och på riktigt kan börja sitt svenska liv i Uddevalla. Han smälter sakta in i sin pappas nya familj där han nu har några halvsyskon. Och han finns inte i brottsregistret. Tishko är ju vid den här tiden då en 22-årig kille som jobbar inom hemtjänsten och bor då tillsammans med Vilma i en lägenhet. Han sköter sitt jobb som ligger bara några minuter ifrån hemmet. Enligt kollegor är han artig och trevlig, gör det han ska och sticker inte ut ur mängden. Men nu är Vilma försvunnen, hans tjej eller ex, och Tishko verkar oberörd. Hennes föräldrar, syster och vänner har lagt upp inlägg på sociala medier där de vädjar till allmänheten att höra av sig om man ser henne. På
Polisen är inkopplad och sökinsatsen har dragit igång. Vi har en drönare som kommer att söka så snabbt det blir möjligt. För just nu så är det lite vind och lite vatten och så som gör att det är svårt med sök med drönare. Det kommer att genomföras och imorgon så kommer en hund som ska delta i söket också. Det är Sveriges Radio P4 Väst som rapporterar. Är den här flickans anhöriga med er och söker? Ja. Okay. Det har varit flera medlemmar av hennes familj har varit ute och söker också som en del av oss. Om någon vet mer om flickans försvinnande så bör den personen höra av sig direkt till polisen. Flickan ska vara 168 cm lång, ha långt mörkt hår med ljusa slingor och såg senast i en svart pälskappa. Stämningen i Uddevalla nu när man får klart för sig då att en 17-årig flicka har försvunnit är väldigt engagerad. Det här är ju en, vad vi kallar för egentligen en småstad. Den är inte så jätteliten egentligen, men tillräckligt liten ändå för att liksom, det ändå ska bli ett sorts samlat engagemang. Hundratals personer engagerar sig i sökandet och försöker hjälpa polisen så gott det går. Problemet är ju att det finns nästan ingenting att gå på. Men Uddevalla mobiliserar och även omgivande orter runt omkring där finns också engagemang. Än så länge har polisen varit fokuserad på att söka på platser där Vilma skulle kunna befinna sig, som sjukhus, hos vänner eller anhöriga. Men när de är inne på fjärde dagen, sedan man senast hörde något från Vilma, så inser polisen att man måste lägga om strategin. För kanske har Vilma inte bara försvunnit. Kanske. Har hon utsatts för något? Men det kommer ju dröja egentligen till senare på den måndagen innan man blir mer och mer engagerad i det här och bestämmer sig för att göra någonting konkret. Och det kommer ju rikta blickarna mot Tishko. På tisdagen, den 19 november, så inleder polisen vad som kallas en särskild händelse. Det innebär att de nu kan kalla in externa resurser. Nu utreder man alla alternativ, inklusive ett potentiellt mord. Den morgonen får en polis ett samtal från en av utredarna som ber honom berätta om ett ingripande han gjorde på torsdagen veckan före, alltså samma dag som Vilma försvann. Därför att då vid den tidpunkten så på torsdagskvällen där så hade han åkt på ett larm om en person som rörde sig ganska vingligt och farligt längs motorvägen E6:an där. För den mannen som den här polisen omhändertog då verkar nämligen vara samma person som också har en relation med den försvunna Vilma Andersson. Polisen har alltså träffat på Tishko. Men det var inte i Uddevalla utan i Ljungskile, 1,5 mil från Uddevalla. Och det här ingripandet sker alltså samma dag som Vilma försvinner. Och det visar sig vara Tishko då, som de beskriver i sin rapport då, lite konstig och på något sätt lite frånvarande och också klädna i ordning och väldigt tunt klädd och sådär. Så det var ju någonting som han väldigt väl kom ihåg. De körde ju honom hem då, lämnade honom hemma vid hans lägenhet vid 10-tiden, men de gick ju aldrig in i lägenheten. Så under telefonsamtalet med utredaren på tisdagsmorgonen förstår polisen att något är fel. Efter samtalet informeras hela utredningsteamet. Och nu blir Tishko huvudmisstänkt. Och då bestämmer ju åklagaren att man ska anhålla honom. En ung man har anhållits misstänkt för mord i samband med försvinnandet av en 17-årig flicka som senast sågs i Uddevalla. Polisen dyker upp hos Tishko runt klockan 10 på tisdagsmorgonen. Han ska egentligen vara på jobbet just då, men han är hemma och öppnar dörren. Det sker helt odramatiskt. Han grips. De byter lås på Tishkos och Vilmas hem. Platsen är nu en misstänkt brottsplats. Och nu börjar man även söka efter Vilma i Ljungskile. Mannen hördes av polis på tisdagskvällen och nekar fortsatt till brott. Han säger till polisen att han inte är skyldig till något brott. Vilma och han bråkade på torsdagen och hon ska gått därifrån.
medan han själv var kvar hemma i lägenheten. Mer än så vet han inte. Men polisen vet att när en kvinna utsätts för ett våldsbrott så är det i de flesta fall en närstående som är skyldig. Och även om Vilma fortfarande tekniskt sett bara är försvunnen så undersöker polisen nu alla alternativ. Och det är mycket som pekar mot Tishko. Han är den som uppenbarligen senast har sett henne i liv. Och den personen som har gjort det är vanligtvis väldigt intressant för polisen. Och erfarenheten visar att handlar om ett brott, då är det ofta den personen som har begått det brottet. Men att ett försvinnande beror på ett brott är ovanligt. Vi hör Leif G.W. Persson berätta i Nyhetsmorgon. För mord på försvunna 17-åriga Vilma. Men det är ovanligt att försvinnanden beror på brott. Det är mindre än 1 promille av alla försvinnanden som beror på att personerna har utsatts för grovt brott. Här finns det alldeles uppenbart tecken som tyder på att så tyvärr är fallet. Mm. Och i så fall har hon utsatts för det i ganska nära anslutning till att spåren upphör. År 2021 anmäldes 38 700 fall av misshandel där den utsatta var bekant med gärningspersonen. Det är flera tusen mer än hela Uddevallas befolkning. När det gäller andelen misshandelsbrott mot vuxna kvinnor då, så var det 81% av de här fallen som begicks av någon bekant person till dem. Och då är det ju oftast en make, en sambo eller pojkvän eller någonting sånt där. Så att det är ju väldigt vanligt, och motsvarande siffra för vuxna män till exempel är 45%, där det alltså då till stora delar är utomstående som har misshandlat. Och tittar vi på dödligt våld under 2021. Så förekom 19 fall av dödligt våld där det fanns en parrelation. Och jag skulle nästan säga att alla de här fallen handlar väl då om att en man har dödat en kvinna. Det är alltså inte så konstigt att polisen ganska omgående misstänker Tishko. Och några timmar efter gripandet sätter brottstekniker igång med att undersöka deras hem. De börjar ju med vardagsrummet då, och det de är ute efter det är ju att försöka hitta vad som helst egentligen som kan förklara det här försvinnandet, och vad sådana saker som eventuellt kan tyda på att ett brott har begåtts. Ja, det här är ju brottsplatstekniker som är väldigt vana, och de ser ju direkt att det finns blodspår lite här och var på väggar, på skåp och inte minst på golvet då. I mattan och sådana saker. Så att de förstår ju väldigt tidigt att här har det ju hänt någonting. Här har det ju varit någon typ av våldsamt slagsmål eller någon misshandel eller någonting sånt där. Och de fortsätter ju också att titta runt lite grann i hallen där det också finns blodbesudlingar, som om en kropp har släpats eller någonting sånt där. Det är ett komplicerat arbete. Allting ska undersökas noggrant och inget får missas. Teknikerna är i lägenheten i drygt 5 timmar. Främst undersöker de vardagsrummet och hallen. Och sen packar de ihop. Det blir torsdag. Och i och med att Vilma fortfarande inte har hittats och att man har hittat blodspår i deras lägenhet, så fattar polisen beslutet att häkta Tishko, misstänkt för mord. Och det finns flera saker som är misstänkta med Tishko. Man har också kunnat konstatera att Tishko har använt Vilmas bankkort. Och man har den här märkliga utflykten till Ljungskile då. Som han inte har berört på något sätt då, i förhören. Då. För hans inställning är ju att han har varit hemma. Från det att Vilma lämnade lägenheten och i princip tills dess att han blev uppringd av polisen. Men trots att polisen nu har bevis för att han använt Vilmas kort efter det sista livstecknet från henne och att han varit i Ljungskile på kvällen när hon försvann, så väljer de att inte konfrontera Tishko med det. Inte än. Och Tishko vidhåller att han inte vet något om försvinnandet. Tishkos inställning är ju ungefär densamma som den har varit från början då. Det är att
Han har ingen aning om vart Vilma har tagit vägen efter att de har gjort slut och grälat där och hon har lämnat lägenheten. Så hade han ju stannat kvar i lägenheten och spelat tv-spel och lite sådana där saker och inte brytt sig särskilt mycket om henne då. Hans förklaring möjligen till vad som kan ha hänt är att Vilma kan ha åkt till Göteborg där hon ju har en äldre syster och han säger såna här saker som att hon kanske skulle träffa någon kille för det hade hon hotat med och sådär. Men hans försvarslinje är ju helt enkelt att han har ingen aning efter det att hon lämnade lägenheten på eftermiddagen på torsdagen. Faktum är att efter de här första förhören så kommer han att börja svara med standardfraserna "jag vet inte" eller "ingen kommentar". Och i det här läget så vet han inte om att polisen redan vet att han använt Vilmas bankkort till att köpa lite smågrejer i en kiosk nära hemmet. Han köper även en biljett till Göteborg. Och han vet inte heller att polisen känner till hans utflykt till Ljungskile. Själv säger han fortfarande att han hållit sig hemma. Jag tror nog att polisen misstänker honom ganska så starkt redan från första början. Alltså de får inga bra vibbar av det sättet som han talar, sättet som han förklarar saker på. Naturligtvis också det sätt som han döljer saker på. Inte minst då just den här resan till Ljungskile som alltså sker några timmar efter att man har det sista livstecknet från Vilma. Så att jag tror definitivt inte de får något intryck av att det här är en person som är trovärdig på något sätt, utan jag tror att det mesta han säger stärker deras misstankar mot honom. Men det är fortfarande tidigt i utredningen och man har trots allt inte särskilt mycket att gå på. Dessutom har polisen fortfarande inte undersökt hela hemmet. Och det ska visa sig att även efter att brottsplatsteknikerna har gjort sitt så lämnas ett avgörande fynd oupptäckt. I nästa avsnitt. Du är ute och letar och så kommer mörkret. Du jobbar liksom mot mörkret. Men någonstans inom mig så kände jag att nej, hon finns inte mer. Vilma har varit spårlöst försvunnen i snart 2 veckor- när ett avgörande fynd förändrar allt och hela Uddevalla skakas om. Man blev helt förkrossad såklart. Helt tom. Vi var mitt ute i skogen och man blev tom. Alltså det är såklart skogstokig hur man kan gå så långt. Verkligen gå över alla gränser som finns. Du har hört första delen av fallet Vilma. En dokumentär i 3 delar baserad på boken Mordet på Vilma av Lars-Olof Lampers. Producent är Maria-Elena Zelaya. Ljudtekniker Kristoffer Kronander. Exekutivproducent är Tove Friman Leffler. Jag heter Blenda Zettervall Klingert. Och det här är en produktion av Podlit för Nådio.